Hej och välkomna till Kodsnack. Jag heter Fredrik och idag har jag Lars med mig igen för fjärde gången, om jag räknade rätt. Stort. Välkommen Lars. Fjärde gången. Tack. Ja. Det är alltid roligt att vara med. Ja, ja men precis. Du har varit på, jag får säga, båda sidor av mikrofonen. Jag vet inte vad det innebär. Baksidan av mikrofonen var ingen vidare. Nej, just det låter väldigt dåligt. Nej, men du har ju varit med två gånger som, vad ska man säga, vanlig gäst. Och en gång som mötesledare, vad heter det? Programledare, ja, får man väl säga. Ja, faktiskt programledare en gång. Ja. Ja, det vi tänkte prata om idag var väl ett ämne som jag tror nästan det dök upp i mitt huvud. Typ innan, någonstans kring att vi gjorde det för allra första avsnittet i förra hösten. För jag tror att du nämnde då att du då tänkte börja, tror jag, med mentorskap. Ja. Jo, men det kan nog ha varit där omkring. Ja, och så sa jag, oj, det där låter spännande, det borde vi prata om. Och så sa du, ja, men kan vi vänta tills jag faktiskt har gjort det också? Ja, men det kan ha varit så att jag hade min första på gång in i kalendern då. Där. Nej, men i och med att jag började frilansa, så väldigt vanlig utmaning när man frilansar är att man får en stor kund, den står för alla ens intäkter och sen kan det bli potentiellt, i alla fall om marknaden är dålig och sådär, lite kämpigt om den försvinner. Eller det kan i alla fall kännas lite otryggt. Ja, just det. Att allt, liksom all intäkt man har ligger på en enda. Mm. Och om man vill bedriva en lite mer varierad verksamhet så är det också en utmaning med en enda stor kund, för de tenderar att ta precis all ens tid. Yeah. Så jag försökte ganska tidigt mota det här där grind och gå på vad jag hört är goda idéer, och det är liksom produktifiera vissa tjänster som du kan ta betalt för. Ja, just det. Rakt av. Mm. Alltså så här, ja, men vi träffas, vi gör den här grejen och det kostar så här mycket. Man kan sätta prislappen på hemsidan. Liksom. Just det. Och då var mentorskap en av grejerna för det, för i och med att jag drev eget så hade jag lite praktikanter och sådär som jobbat med mig också. Och jag har ombordat mycket folk när jag jobbat på företag tidigare och sådär. Och jag kände att det där är någonting som jag tycker är kul. Så här, lära folk, se om man kan få det och liksom gnistra till bakom ögonen och bara, nu fattar jag. Ja, just det. Den grejen är väldigt tillfredsställande och liksom. Jag har alltid tyckt om att göra det. Jobba med folk och försöka få dem att vara ungefär lika entusiastiska som jag är. Just det, precis. Det är väl det som är liksom drivet där. Yep. Men att då försöka göra det till en del av min business. Mm. Det var väl bakgrunden till att mentorskapet kom på hemsidan. Och det så här, jag ska inte säga att det liksom tog snurr så att det blev allt jag gjorde, för det är verkligen inte. Men jag har haft kontinuerligt, jag ska se, under de flesta perioder har jag haft åtminstone 3 eller 4 mentorskapselever som liksom en har varit på veckobasis och de flesta har varit på varannan vecka ungefär. Mm. Och sen en hel del sporadiska drop-in som är så här, jag vill ha en omgång. Okej, okay. Se vad det är. Jag tror mer på långsiktighet. Men ja. Så lite på den vägen var det. Och lite så la jag upp det. Ja, och alltså, det tycker jag är kul. I och med att, ja, men som du sa, i och med att det handlar om att så här diversifiera inkomstkällor. För jag tror att alltså, många är nog medvetna om mentorskap som en grej som finns och som folk ägnar sig lite grann åt. Mm. Men jag vet inte om det är, jag hade åtminstone inte tänkt på det så där tydligt som, ja, men det här är något man faktiskt också skulle kunna ha som en inkomstkälla. Att det faktiskt är, det är faktiskt en, ja, det är ju en tjänst. Ja. Lars entusiasm as a service. Ja. Nej, men det är väl så där, om man har företagat lite mer så efter ett tag blir man funtad så att man försöker se liksom de där möjligheterna nästan överallt. Ja, just det. Du har blivit utsatt för en del av det där när jag kommit med intressanta frågor. Och bara, ja, men hur jobbar du med sponsorer egentligen? Ja, men, precis. Men, har du tänkt på att man kan se det på det här sättet? Nej, men så var det egentligen liksom, mentorskapsgrejen har ju alltid varit någonting jag tyckte kul att göra. Och som jag gjort, ja, men har jag en praktikant inne så tar jag inte betalt för att
för att lära dem saker. Liksom. Så det här handlar ju om att då bjuda in egentligen främmande människor. Mm. Människor jag inte har en tidigare relation till eller har någon särskild anledning till att lära upp. Och anledningen blir utbytet. Mm. Att de betalar för min tid. Precis. Och ganska typiskt för mentorskap verkar vara att man landar i liksom en prisnivå som ligger ganska nära en psykolog ungefär. Alltså det är ju inte jättelångt emellan sakerna. Nej, och på många sätt. Då kan vi gå tillbaka till det du nämnde, sådär, att det där kan vara någonting som är en inkomstkälla. Mm. Va? Psykologer är väl inte kända för att de inte brukar gå runt i alla fall. Nej, liksom. nej men exakt. Det är, vilket är positivt. Ja. Men sen blir det också så här, det finns en tråkig baksida med att ta betalt för det. Och det är ju att det blir plötsligt märkligt när någon hör av sig som egentligen inte har råd att betala och kanske inte har sett att du erbjuder den typen av mentorskap, men vill ha hjälp med någonting. Det är så. Ja, just det. Mm. Och där brukar jag försöka hitta ett sätt att få det att funka oavsett. Mm. Men att försöka hitta liksom ett sätt att konsekvent göra mentorskap på som verksamhet, det var väldigt intressant. Det var väldigt utvecklande för mig. Mm. Och de jag har jobbat med har sagt att de är nöjda, så ja. Jag får gå på det. Jag har inte så mycket att liksom objektivt mäta det på. Liksom. Nej, ja, men nu har jag ändå hunnit göra det ett tag. Vad ska man säga? Knappt ett år? Är det runda jag tror mycket? Att det är mer än ett år. Men ja, det är så, ja. Nej, men det är ungefär ett år. Mm. Det är nog ungefär ett år. Eller kanske lite mer. Mm. Så jag lyssnade på en annan podd där de hade inne en gäst. Jag tror det var mina anteckningar här. Laura Hogan var med på, om hon var på Changelog eller Founders Talk, men det var på Changelog-nätverket i alla fall. Det kan vi hitta. Och pratade om egentligen ledarskap och att, liksom, att leda folk. Men de kom in på distinktionen mentorskap, coaching och sponsorskap. Ja, där mentorskap då ofta handlar om att säga det här har funkat för mig. Typ. Ja, just det. Och ganska mycket bara försöka ge råd. Mm. Där coaching ofta handlar om att ställa frågor och försöka få hjälpa folk och facilitera folk att hitta deras väg. Men inte nödvändigtvis säga så mycket vad de ska göra. Ja, just det. Det är olika sidor av det. Ja. Mm. Och sen sponsorskap som mer handlar om att ge någon resurserna för att göra grejen och kliva ur vägen. Ja, just det. Finansiär på resurssätt. Ja, och där är väl så just det avsnitt som nämndes, det är väl så här, ja, men om man pratar om diversity till exempel och liksom mångfaldsarbete, så folk som är underrepresenterade har ofta ganska god tillgång till folk som är villiga att vara mentorer och säga vad de borde göra. Uh-huh. Men ganska ont om folk som är villiga att ge dem resurserna och kliva ur vägen. Ja, just det. Mm. vilket är så här. Jag tycker att det är en spännande distinktion och jag kan själv känna liksom så här, ja, nej, det är inte den lättaste delen. Om man vill ta det ända dit, och det passar inte nödvändigtvis inom formen för det jag gör. Nej, det känns som att det kan bli något ganska annorlunda om man ska driva det som en riktigt tydlig linje. Men mentorskap och coaching-distinktionen tycker jag också bara i sig var användbar. Mm. Och jag vet att jag glider mellan de där två ganska livligt. Alltså, har du någon så här viss ambition om att det ska vara mer av det här eller mer av det andra? Eller? Jag kör väldigt mycket på något slags gehör och försöker se vad behöver personen jag pratar med. Ja, men precis. Nu. Det måste ju vara väldigt individberoende på den sidan också, tänker jag. Ja, och det kan vara ganska intensiv typ av samtal. Ja, men du vet hur det är att spela in en podd. Man kan vara ganska mör i skallen efteråt. För man är tämligen on hela tiden. Ja, men man är fokuserad, man håller på med en viss grej. Och det blir ju en liknande grej. Inte kanske, så här, ja, men det ska inte publiceras och det kanske inte spelas in och sådär, men
det är fortfarande så att du sitter med en annan person. Särskilt om det är en person du inte träffat förut, så ja, tycker jag intensiteten går upp en del. Ja. Där det är så här, okej, nu ska vi bygga broar, vi ska gräva upp liksom behov och hitta vad är det du vill ha ut av att ge mig pengar. Ja. vad är det du vill uppnå? Exakt. Och tror jag att jag kan hjälpa personen att nå det. Ja, just det. Och hur närmar man sig det? Speciellt så här, typ första gången man träffar någon. Och det är liksom, man kan ju bli mör av en mötesdag. Men att sitta och prata intensivt med en person och faktiskt så här, det är mitt jobb att vara tämligen aktiv i det här samtalet. Ja, men exakt. Liksom, driva det någonstans. Jag är inte säker på att jag skulle vilja göra det som heldagar. Nej, och det gör man orkar det. Ja. Nej, men i grunden blir det bara så här, två personer som pratar. Mm. Men dynamiken blir ju grundad i också att så här, ja, men den ena har sökt upp den andra för att söka någon slags expertis. Ja, precis. Och jag tror att så här, jag tror inte man ger sig in på det här om man inte känner att man tycker dels att det är ganska roligt att dela med sig och dels att man har någonting att ge i de här sammanhangen. Och så här, det finns ett element av ego i det. Jag tror att det finns gott om folk som skulle vara skitbra mentorer men som alla dagar i veckan skulle banga från att göra för de säger att de inte har något att ge eller inte vill tillräckligt mycket. Eller... Klassiker, vad kan jag tillföra? Så. Mm. Och så här, jag jobbar jättemycket typ inom Elixir-ekosystemet och Elixir-communityt. Mina mest långlivade liksom, mentorskapsengagemang har inte haft med det att göra egentligen. Ja. Ja. Det har kommit upp på grund av att de också följer vad jag gör. Mm. Och så har det blivit en del av samtalet ibland. Men det är inte därför de har sökt mentorskap. Det är inte så här, ja, men jag har haft en del kortare mentorsgrejer för folk som vill ha oftast en spark i baken kring liksom Elixir specifikt, eller att jag ska kolla på någonting de gör, och då blir det ofta ganska hands-on och typ pair programming egentligen, ja, as a service, det. Vilket också är jättekul, jag har inget emot variation. Nej, men exakt, det blir man ju verkligen inte ledsen över. Men när det är liksom en senior Kotlin-utvecklare någonstans i USA så här, ja, jag kan inte säga ett dyft om hur han borde skriva sin kod och allt det där. Det är inte mitt att tala om. Nej. Men han är intresserad av att ta vissa liksom steg i karriären. Han har en del tankar som jag kan prata om och som jag har erfarenhet kring. Och det är därför han hörde av sig till mig. Liksom. Ja. Ja, men precis. Det är väldigt bra. Det känns på ett sätt som att det blir ju... Alltså det är ett bekymmer, men så här mentalt låsning man kan lägga åt sidan i med att den andra personen ändå har kommit till dig. Då behöver man inte säga. Ja, det hjälper. Ja, men exakt. Det är inte så att jag har ringt upp dem och liksom sålt in mig och måste liksom bevisa någonting. Utan, ja, men de vet ju ändå vem de är här för att prata med på någon nivå. Hederliga mentors, Lars. Jag bara ringer runt lite här och känner in stämningen. Mentorskap. Men jag tänker så här, hur ser det ut ungefär så här, inför första mentorstillfället med en ny person? Så här, vad är det för ungefär för mängd förarbete som är gjort? Så här, har du haft långa mejldiskussioner eller har du googlat personen eller någonting däremellan, tänker jag? Det har varierat lite. Jag tenderar att kolla upp om det finns någonting mer offentligt och se om personen när jag får en blänkare. Så jag har använt Calendly för att liksom boka in de här. Så att folk har bara kunnat gå in och boka i mitt schema. Aha, så det kan bara komma på överraskning. Ja, det har kommit spontana. Men det är satt en viss framförhållning och inte mer än så här många och inte för tajt in på andra saker. Sådär. Så att, men de som har varit löpande har jag bara ändrat sen till att vi har ett stående möte. Liksom. Ja, just det. Men det har ju inneburit att ibland har jag fått bara en Calendly-grej och så har jag ett litet fält som de får skriva in liksom vad är det du vill ha ut av det här. Typ. Mm. Och, lite om din bakgrund gärna. Ja, just det. Så det brukar jag läsa igenom. Och sen
vissa skriver en liten novell och där i mm. och vissa skriver tre rader. Ja, jag kan tänka och vissa hör av sig på mail innan. Ja. Och då blir det ju en del utbyte där liksom. Ja. Så det har varierat ganska kraftigt. Ja. Och jag är inte fegare än att jag gått till möten där det har stått tre rader och bara tja, ja, vad hade du på hjärtat då? Ja, men precis. Ja, men det är klart, det blir väl väldigt mycket vad den som tar kontakt så här, skickar in. Som ja, förmatt. Och jag kan ju alltid ställa följdfrågor och sådär. Liksom. Mm. Och ibland inför möten, så särskilt om det är så här, återkommande och jag har någonting som bara, nej men du, det här skulle jag vilja att du funderar på inför att vi ska träffas. Liksom. Just det. Så ibland skickar jag någon sån blänkare, men väldigt ofta är det ju bara att vi sätter oss ner och så. Mm. Ser vi vad som finns på agendan då. Folk har ju oftast med sig någonting. Ja, men visst. Och det blir ju alltid annorlunda när man väl pratar också än det man skriver ner innan, oavsett. Det här avsnittet av Kodsnack sponsras av If Skadeförsäkring. Ja, försäkringsbolaget. Min första kontakt med If var deras ljuvliga reklamklipp där Godzilla trampar på en familjs bil. Lugn, det ordnar sig. Vi ska inte prata monster. Idag söker If erfarna .NET-utvecklare till sina team i Stockholm. På If blir man en del av en teknikgemenskap med 900 kollegor i Norden och Baltikum som allihop gillar att dela med sig av kunskap. Jag tilltalas ju starkt av att driva projekt långsiktigt och att äga sina viktiga system. Och det gör If också. Det övergripande målet för If är att minska skador i samhället, och i det arbetet som har byggt upp många av sina digitala plattformar från grunden, och en av dem är ett av Nordens största .NET-projekt. Känner du som jag att det här är rätt sätt att tänka och jobba på? Då kan du surfa in på if.se/tech för att läsa mer om kulturen på If, eller läsa om lediga tjänster på if.se/joinus. Tusen tack till If för att ni sponsrar Kodsnack. Nej, men det tråkigaste med att ta betalt för det är att det utesluter i princip folk som inte har kommit in i yrket än. Ja, just det. Det är ju väldigt sant, ja. Eller det blir dyrt för icke-utvecklare i många fall. Ja, precis. Medan utvecklare har inget större problem med att betala en tusenlapp varannan vecka om det är liksom så, eller vad man nu tar. Nej, men exakt. Man ser värdet i det. Ja, men liksom att unna sig själv lite professionell utveckling. Mm. När man väl har kommit till punkten att man tänker på det sättet. Det är så här, jag skulle vilja få hjälp med att ta det här steget, eller jag skulle vilja pusha det här framåt eller sådär. Mm. Eller jag vet att jag står och stampar, eller jag känner mig väldigt obekväm av något skäl. Då känns det för många, tror jag, lite betryggande att det kostar lite faktiskt. Ja, men, men så är det ju. Så är det ju helt klart. Jag blir ju skeptisk om jag vet att en barberare tar lite betalt, för alla barberare som jag varit till som jag någonsin varit till har varit ju ganska dyra för att det är en hipster-grej. Ja, men det blir en kvalitetsindikering på något sätt. Ja, men vi tycker att vår tjänst är värd att ta betalt för. Och ja, men det blir att man lägger en värdering i det som nyttjare av tjänsten också, tänker jag. Mm. Alltså, ja, men det här betalar jag ändå för. Då är det värt för mig att liksom lägga fokus och energi på att göra det bra för min del också. Och jag vet att när jag har tagit med an folk som inte betalat, men som ska liksom göra andra insatser, så har det varit väldigt varierande hur committade de faktiskt har varit. Ja, det kan jag tänka mig också. Medans de som betalade väldigt sådär, värderar din tid väldigt noggrant. Oj, vi gick 3 minuter över. Okej, men vi gick 3 minuter över för att jag ville prata klart om det här. Det är okej. Liksom. Ja, precis. Debiterar inte för nästa hela timme. Ja, nej då. Men det är tråkigt att det blir inte en inkluderande grej. Det blir inte ett sätt att få folk typ över tröskeln från nyutbildad in till jobb. Det är inte vad det här är. Precis. För att det i princip utesluter folk som inte har en lön. Mm. Eller som inte har en bra lön. Oftast då inte en utvecklad lön. Så det är lite, det är väl liksom den lite tråkigare sidan av det. Men jag tyckte att det är väldigt användbart att ha ett löpande flöde av utvecklare som har och pratar med mig om sina behov.
För det säger mig också någonting om så här, större massan där ute. Eller hur? Ja, men det måste vad ju vill folk ha? Typ av... Vad funderar folk på? Ja. Och sånt där. Ja, men det känns som att det blir ett... Ja, men det blir ett helt annat djup på det också. För det är så här, nej, men nu är det saker jag funderar på så mycket så att jag faktiskt ser värdet i att betala någon för att diskutera igenom det här ordentligt. Ja. Det är ju en annan nivå än där man slänger ur sig på Twitter. om man säger så. Ja. Ja, nej, men det är många, många fina liksom samtal som har kommit av där. Och det blir ju liksom ganska starka relationer på sätt och vis, även om de är grundade i liksom ett professionellt utbyte och liksom pengar däremellan. Men det är ju, hur många av ens vänner träffar man en gång i veckan? Ja, men exakt. Och sitter ner och bara pratar. Ja, men exakt. Med en annan person en gång i veckan. Det är lite tragiskt på något vis nästan. Men, ja, men faktiskt. Men ja, nej, så definitivt värdefullt. Förhoppningsvis för eleverna, de säger det. Eller ja, vad man ska kalla dem. Mentees finns ju liksom på engelska. Men det blir typ mentorskapselever på svenska. Jag är inte helt impad över det. Mentor och... Mentor, nej. Men, känns det som att dina tankar kring mentorskap har de ändrats mycket under året? Så tänkte du på det, trodde du skulle vara annorlunda från början? Eller så här, utvecklas din process hela tiden? Det antar jag att den gör på något sätt. Ja, och en del blir så där saker som man behöver påminna sig om. Typ. Det är svårt att i grunden typ ändra på människor. Så ja, försök rulla med hur de funkar. Just det. Det är så här, det som funkade för dig kommer kanske inte funka för någon som är väldigt annorlunda funtad. Om någon dras med liksom massa imposter syndrome och jag känner mig överlag ganska chill och kaxig när jag inte har liksom förlamad imposter syndrome, så ja, så här, mitt perspektiv på så här, bara, nej, men bara gör grejen är kanske inte nödvändigtvis applicerbar. liksom. Eller om någon är för fint och försiktig som person och jag kanske inte riktigt är funtad så, då handlar det ju snarare om att ställa bra frågor än att komma med några råd. För mina råd kanske inte är liksom applicerbara. Nej, men exakt. Det är mer att ge ett annat perspektiv. Men det som du sa innan med mentorskap kontra coachande och glida mellan det och så. Vilket är det, gör du det ena betydligt mer än det andra, eller beror det helt på vem det är du pratar med? jag har väl börjat se det lite som att det här med att ge råd, konkreta förslag, är egentligen en dålig ovana. Förutom om någon frågar om konkreta förslag, ja, då är det väl kanske en rimlig grej att inte bara svara med mystiska frågor. Liksom. Nej. Men jag har märkt med vissa mentorskapselever att konkreta grejer är väldigt bra för där de har väldigt konkreta problem. Men, och kanske liksom, när man pratar mindre erfaret folk och tekniska behov. Liksom, så här, ja, men hur kan jag typ lära mig Linux? Bara, ja, men ett sätt som funkade för mig och som jag vet funkat för andra är att faktiskt köra Linux som en daily driver på desktop. Ja, just det. För då lär man sig en del om det. Det är inte det är lite av ett sidospår också liksom. Så man får ge lite kontext. Det här är verkligen inte enda sättet. Men du skulle kunna installera på en Raspberry Pi. Där är liksom, men varför vill du egentligen lära dig Linux? Inte den mest användbara frågan som svar på bara, jag skulle vilja lära mig mer om servrar. Liksom. Ja, men precis. Medans pratar man om hur man får typ kommunikation att funka, eller hur man får... Ja, men väldigt många vill göra
side hustle är ordet jag får fram, men sidoprojekt och sådär parallellt med jobbet. Mm. Och det är svårt. Ja. Och det är väldigt individuellt vad som funkar för folk där. Ja, visst. Och att försöka, det är så här, jag kan ge några praktiska förslag som har funkat för mig, och är personen hyfsat funtad som mig så kan det funka ganska bra. Mm. Men det kan också vara så att det handlar om att reda i så här, ja, men vad brukar funka när du ska göra något nytt? Eller vad är precis det som får dig att faila? Och kan vi prata lite kring det? Se om det finns en väg att undvika de hindren. Ja, precis. Ja, men exakt. Det är så mycket annat. Och saker som typ så här, arbetsplatsgrejer. Alltså ja, det är ju en väldigt stor del av sådana här samtal. Och där så, nej, du borde säga till din chef att, nej, det är liksom inte den rimligaste grejen. Nej. Folk får ju hantera sina egna relationer, men man kan ju, och där tror jag liksom, coaching är mer användbart. Ja, men har du tänkt på att, eller okej, men hur tänker du att du skulle göra, eller hur tycker du att du borde göra i det här läget? Mm. Alltså det finns många öppna frågor man kan ställa för att få, för att bygga det samtalet och liksom få, ja, men hjälpa till och egentligen reflektera. Det är ju, det är ju typ, du ska vara en aluminiumklädd gummianka liksom. En sån klassiker. Ja. Sen kan man ju, alltså man kan ju dra igång en sån här mentorskapsgrej kring någonting väldigt specifikt. Mm. Jag har sett folk som, men jag är en expert inom typ Shopify. Mm. Om du vill prata ditt Shopify-koncept med mig så kan du boka en halvtimme eller en timme. Mm. Och det är ju också en sån här, ja, men hyr lite tid med en expert. Ja, det känns ju lite mer som något rakare konsult känns nästan. Ja, men det är ju ofta, i och med att det är också såna korta samtal, så det ligger ju lite i samma ådra. Ja, men det är sant. Det gör det ju. Och det beror ju på vad man tycker om. Jag gillar helhetsgrejer. Det är väl, det är väl lite så är jag funtad. Och så har jag väl det där egot som säger att nej, men jag kan ha åsikter om det. Jag försöker tygla det, men det är liksom... Ja, men då i helheten känns det som att det ger ju mer att resonera kring också. Mm. Alltså om det bara var, ja, men boka mig för en halvtimme om elixir, då kan man ju inte ställa frågan om, ja, men vad är det egentligen du vill göra? Eller vad liksom är... Ja, vad tycker du om det? Är du säker på att elixir verkligen är roligt? Sen får man ju lite passa sig för att inte försöka vara en amatörpsykolog. Liksom. Det är inte mitt jobb att lösa allas relationer och sånt där. Nej. Men samtidigt så här, mentorskapselever öppnar ofta upp om delar av privatliv. Och, jag kan vara ganska öppen med mitt. Mm. Och så här, jag ser det som liksom ett förtroendeutbyte. Och, ja, och att man får ta det liksom. Ja, men så som man bygger förtroende och relationer i övrigt. Och man drar de gränser man känner för att dra i varje given relation. Liksom. Mm. Ja, men det känns ju också som en sån grej som är... Får jag för mig en... Alltså lite grann som att ta vettigt betalt för det. Att det är en del av det seriösa jobbet man gör i samtalet. Att man kan prata på den nivån också. Det ingår i... Ja, hade jag liksom skrivit upp mig som bara, ja, men jag kan vara din elixir-mentor. Jag kan få dig att leva alla live views och jag kan, just det, kan få dig igång med Phoenix och det är det enda jag gör. Mm. Då hade jag ju fokuserat på det. Och då hade det varit väldigt så här, väldigt konkret väldigt ofta. Men det är så här, om man läser någonting av det jag skriver, så här, nyhetsbrev etc. Så är jag väldigt så där, okej, men värderingarna går ihop med mjukvaran, går ihop med sakerna jag vill göra, går ihop med att få det gjort, går ihop med... Det är så här, jag försöker bygga ett vettigt och hållbart liv för mig. Och jag tror på att andra borde jobba ungefär så också. Liksom, kan man få hyfsad linje mellan ens grundvärderingar och det man gör,
så har man ganska mycket mindre friktion i livet i alla fall. Ja, men verkligen. Och sakerna liksom föder varandra på ett positivt sätt och sådana där saker. Så. Ja, men så är det. Så är det ju. Men vi avbryter den ordinarie utsändningen för ett specialmeddelande till allmänheten. Kodsnacks spelsylt kommer tillbaka den 8 oktober klockan 19.00. Är du trött på att aldrig få tid i ditt drömprojekt? Känns som att alla andra spelsyltar riktar sig till personer utan vare sig jobb, familj eller ansvar? Då är det här spelsylten för dig. Under 2 veckor så jobbar vi med varsitt spel med så litet scope som möjligt och med tanken men inte kravet att man ska sitta ungefär 1-3 timmar per dag. Vi vill visa att det går att utveckla spel trots att man har mycket att göra. Och efter de 2 veckorna så har alla deltagare en vecka på sig att testa varandras spel och sätta betyg. Och ett mystiskt pris kommer att skickas till vinnaren. Priset presenteras på Kodsnacks Slack den 1 oktober. Reglerna är enkla. Spelet ska följa ett tema som presenteras på Twitch och på Kodsnacks Slack när sylten börjar 19.00 den 8 oktober. Länken till Twitch finns givetvis i avsnittsinfon. Och Kodsnacks Slack kommer ni som vanligt in i genom att skicka oss ett mejl med den adress dit ni vill ha inbjudan. Temat kommer att slumpas fram live från 5 olika alternativ, därav Twitch-sändningen. Samarbeten är helt okej, men priset räcker antagligen enbart till en person. För mer information, surfa in på itch.io/jam/spelsylt6. Länken dit finns givetvis också i avsnittsinfon. Och tusen tack till allas vår Jona som är den som arrangerar och håller i trådarna och slumpar fram tema. Alltså, hur mycket mentorskap orkar man, har man energi till på en vecka eller över tiden? Så här, har du hittat den nivån som är lagom eller skulle du vilja göra mer eller behöver vara glesare mellan gångerna? Ja, det är svårt att säga hur mycket. Jag vet ju att så här, psykologer har ju en grej där de liksom inte, de bokar inte sessioner tätt in på varandra riktigt, utan de har ett break för journalföring delvis, ja, men också för återhämtning, tror jag. Men det är så jag förstått det i alla fall. Och skulle jag försöka göra det mycket, så om man säger kanske 4 per dag eller någonting sånt där, det skulle vara intensivt, det skulle vara riktigt hårt. Men att ha 2 mentorskapssamtal på en dag när jag har jobbat i övrigt, liksom, så säger jag att det blir ungefär 6 timmar jobb och sen 2 mentorskapssamtal. Det har jag gjort. Eller mentorskapssamtal och sen poddinspelning eller sådär. Ja, precis. Och det går. Men jag blir ganska mör. Ja. Du kan vara väldigt bränd i skallen efteråt. Just det. Det är inte så man vill ha varje arbetsdag. Nej, inte riktigt. Jag vill inte riktigt ha den intensiteten. Sen, just nu så har jag mer eller mindre avpublicerat mentorskapet som ett erbjudande och priset har gått upp en del för att jag vill inte ha fler just nu. Nej, jag kan inte. Och det är mycket för att jag har också fått vrida tillbaka dem varannan vecka och varje vecka som jag har till att vara en gång i månaden. Och det är för att jag drar igång ett team med en av mina konsultkunder nu, och det är min huvudverksamhet, konsultande. Och det innebär att jag tar in anställda och flera av de här är relativt sett juniora eller så här halverfarna utvecklare. Just det. Och att etablera team, att jobba ihop dem, att få alla igång, det har väldigt mycket överlapp med mentorskapsarbete. Ja, jag har en liknande typ av liksom mentalitet. Kan tänka det. Och det är väldigt mycket person framförallt. Det är liksom väldigt mycket person och persondynamik och tänka igenom och planera och lägga upp så att det ska funka vettigt. Så då har jag bara velat klippa den mängden jobb till. Det är så här, jag vill inte bryta de engagemang jag har där, men jag måste dra ner på dem för att jag vet att det här kommer vara väldigt mycket människoarbete. Ja, men visst. Ja, men det blir ju också en sån där grej att ja, men ska vi fortsätta göra det här riktigt bra så kan jag inte nu göra det lika ofta som jag gjort innan. Nej. Det är väl också en viktig del av det. Ja. Och sen det är lurigt det där om man vill frikoppla sig från sin stora kund och om mentorskapet ska fylla upp det, alltså det är ju en väldigt massa små engagemang. Ja, det är ju en helt det är ju inte en grej som så här, åh, och så har jag
en annan inkomstström här som skalar jättebra. Va? Nej, nej, det är inte vad det här är. Nej. Så. Ja, men då tar jag väl 40 samtal den här veckan. Det är inga. Nej. Och det finns säkert folk som försöker göra så. Alltså, packa 40 ja. Samtal på en vecka. Jag har svårt att tro att de gör ett jättebra jobb med det. Nej, då gör man någonting annat, tänker jag, i de ja. Samtalen än det du... Ja, då kanske det är... Då kanske det är mer tekniska dykningar eller så har man, ja, just det. Har man en kakform som man pressar ner alla i. Ja. Jag vet inte. Jag har ingen aning om hur det skulle funka. Men det skulle inte vara det jag vill göra. Nej. Men det känns som det är en väldigt bra validering av hela idén med mentorskap. Att du har att efterfrågan överstiger utbudet. Ja, alltså jag har ju inte haft så mycket förfrågningar att jag hade kunnat följa fylla hela min tid med det. Nej. Så det har liksom aldrig varit möjligt att jag skulle kunna byta över till det som enda verksamhet. Eller nej. Om jag pushade det väldigt mycket, kanske. Ja. Och då skulle jag också troligen behöva ta mer betalt per tillfälle. Ja. Liksom. Men det har också så här, varit en rimlig sidoinkomst liksom. Det har varit ett bra tillskott. Vad är det? Det är ungefär 100 000 jag omsatt på ett år på mentorskap. Liksom. Ja, det är det är inte kaffepengar. Nej, precis. Men det är inte heller en årsinkomst på något sätt. Nej, alltså det är inte så att jag kan lyfta månadslöner på det. Nej. Utan det. Eller ja, nej, men det är... två kanske. På ett år. Ja, men exakt. Det är färre löner än jag vill ha på ett år. Ja, det, ja, så kan man också räkna. Ja. Nej, men det är, men det känns som att, eller jag får för mig att på den nivån du vill ha det så är det ganska, ganska lagom, eller vad ska man säga? Ja, nej men att skala tillbaka det har känts som rätt val för att jag vet att jag kommer få det intensivare. Och det nivån det har varit på har varit bra. Liksom. Mm. För att jag överlag inte tar heltidskunduppdrag. Nej. Det är också en sån där grej som jag ser. Liksom, många frilansare binder upp sig på heltid. Mm. Då stryper man sin möjlighet att göra såna här saker ganska mycket. Ja, ja visst. Då tar det ju stopp. Då har man växlat in någon slags upplevd trygghet istället. Att, men jag har ju det här. Ja. Nej, och det var någon utvecklare precis när jag var på väg in i Elixir där som vi pratade en del. Han höll på och hjälpte mig jättemycket med att bli bekant ordentligt med Elixir. Mm. Och han sa typ, du, shit, du bloggar en massa och håller på. Man borde göra mer av det där, man borde göra mer av det där. Han satt på något konsultuppdrag på ett konsultbolag så han var inte frilans. Men jag bara, men håll i åtanke att jag lägger 25% av min tid på det här. Ja. Och jag ser det som mitt jobb. Just det. Och han bara, tack. Jag behövde nog höra det där. Det är nog väldigt många som behöver höra sånt. Det är så här, jag borde göra det här också, förutom allt annat jag redan gör. Jag borde göra det här också. Och jag har det problemet också. Liksom, ja, det är så här, vem har inte det? Jag vill bara stapla på fler projekt. Ja. Även när jag tycker om mina kunder väldigt bra, och jag gör oftast det, jag har goda relationer med mina kunder, det rullar på fint. Mm. Så egentligen vill jag ju bara sitta och hålla på med mina egna vilda projekt och bygga eget och snickra på. Det är liksom det jag skulle vilja lägga all min tid på. Gärna så här 250%. Ja. Men det finns inte. Nej, det gör inte. Och det blir väldigt, det blir allt mer uppenbart, särskilt när man skaffar barn. Ja, men precis. Att tiden är begränsad. Ja. Och man får liksom lägga sina prioriteringar noggrant. Ja, precis. Kom och börja. Men just det. Jag tror det är många som sitter och svär och bara, visst, jag hade tänkt att jag skulle blogga eller jag borde det här. Och sitter man som heltidsanställd någonstans och känner så, då är det så här, okej, men vad tänker du plocka bort från tallriken för att få det att hända? Ja. Och sitter du som frilans eller liksom driver egen konsultverksamhet och känner, fan, jag borde marknadsföra, jag borde vara delaktig i community, borde contributa till open source, och jag borde skriva mer, publicera mer, kanske göra en video.
Okej. Har du mindre än 100% commitment till ja, kunder, vad kan du klippa ner? Ja. Du behöver massa timmar. Ja. Du behöver råtid för att kunna göra sådana saker. Liksom. Ja, visst. Men de betalar sig. Alltså, det gör det. Min verksamhet hade varit väldigt, väldigt mycket mindre rolig och ärligt talat mindre lukrativ. Jag tjänar mer pengar för att jag gör konstiga sidogrejer. Liksom. Ja. Precis. Det är häftigt. Hur har du utvecklats av att mentorera ett år? Jag tror att det är mycket kring att så här, tagga ner när man ser att så här, folk inte nödvändigtvis lyckas göra de framsteg som man hoppades på en viss grej. Typ, om någonting är genuint svårt för någon så kan det vara så att så här, ja, det misslyckas. Man kommer tillbaka till samma ämne igen. Mm. Man försöker någon annan vinkel, men det ger inte alltid resultat. Mm. Och det tycker jag är frustrerande. Då vill jag försöka skaka om liksom vederbörande tills resultat faller ut, för att jag vill ju lyckas. Jag vill ju hjälpa. Jag vill ju att de ska lyckas. Jag vill att de ska känna hur kul det är att typ publicera saker. Ja, eller vad det nu är de vill. Just. Och att kunna vara chill med att så här, nej, men det här är en del av utmaningen. Det här är en del av svårigheten med att vara människa. Och det finns gott om saker som jag inte lyckas få gjort. Ja, visst. Och jag vill ju plocka upp och skaka mig själv, så jag är i alla fall konsekvent. Liksom. Ja. Men att försöka vara lite chill med det. Och så här, ja, men allting klickar inte på en gång, och nej, alla strategier och alla försök kommer inte lyckas. Det kommer så här, ska det bli av så får man försöka. Men ja, man får liksom ha, men jag har väl tvingats att ha mer tålamod för att inte vara oresonlig. Och att det liksom reflekterar tillbaka i mitt eget, där jag ibland kan vara rätt oresonlig med mig själv framförallt. Mm. Ja, det är ju lätt. Och att det blir lite sådär, ja okej. Men att ändra den här vanan som du vill ändra, typ komma igång och träna igen efter att ha blivit förälder, det har jag haft svårt med. Ja, just det. Det är svårt. Ja, jag får inte riktigt till det. Det blir inte riktigt av. Annat att göra. Vad är det jag ska ta bort för att hinna med det? Det är ju... Och där är... Så här, det är väl bra att kunna känna igen, ja, men att se sina egna utmaningar reflekteras hos någon annan och konstatera att det här är ju faktiskt svårt på riktigt. Ja, men det är inte bara jag som är en dålig människa. Nej, för jag tenderar inte att döma, liksom, även om jag kan bli frustrerad över att någon inte riktigt kunde genomföra det vi hade kommit överens om eller diskuterat, liksom. Så jag blir ju inte arg. Jag blir inte, nej, det är klart. Jag kan bli lite smått missnöjd eller frustrerad. Liksom, fasen, jag hade hoppats att det skulle gå. Ja, visst. Men jag blir ju inte arg. Men nej, jag kan bli väldigt sur på mig själv. Ja. När jag inte lyckas med saker. Ja, men och det är ju liksom lite inkonsekvent. Ja, men så här, hade jag kunnat komma på något bättre att säga där för 3 veckor sedan, så hade vi kanske varit förbi det här nu, eller? Ja, men den känslan kan ju dyka upp. Mm. Och det är ju typ aldrig sant. Det är liksom, det står ju inte och faller med vad man säger. Det bara, nej, hade jag haft en klatschigare one-liner då, jävlar. Men exakt. Utan det handlar ju om att ha samtal och bygga relationer. Och det är så, jag tycker att det är så cheesy och när folk liksom bara, nej, men det handlar inte egentligen om teknik. Det handlar ju om människor. Ja, precis. Det är så klyschigt, men ja, det är också förvånansvärt ofta sant. Alltså så här, ja, ska jag prata om liksom mitt frilansande, vad är den drivande punkten där? Att jag verkar ha en god förmåga att få kunder att etablera förtroende för mig. Ja. Ja. Är det för att jag skriver den perfektaste koden? Nej, de tittar aldrig på koden. Nej. De flesta, eller så här, de som fattar beslutet om huruvida jag är värd att betala, de tittar aldrig på koden. Nej.
Utan det handlar ju alltid i så fall om vad så här, verkar leverera resultat och tycker de att det är en rimlig person att jobba med. Och jag tror mentorskapsgrejen har också så här, bidragit till det och ligger i linje med det. Att de mest värdefulla färdigheterna jag tycker att jag utvecklar och som jag känner att jag reflekterar mest kring just nu är att ha att göra med människor. Liksom. Ja. Att hitta folk som är roliga att jobba med. Att ja, ge dem alla möjligheter jag vill att de ska ha. Att få... Ja, men som just nu håller jag på att dra ihop ett team. Det är jättekul. Särskilt som jag drar ihop ett team av folk som jag verkligen vill jobba med. Ja. Som inte nödvändigtvis kommer skulle liksom ha den lättaste vägen till jobb på den allmänna marknaden. Då skulle det vara så kodintervju och datta. Men jag vet redan att de är vettiga människor. Ja, precis. Och kodbiten, det kan vi lösa. Liksom. Ja, de kan programmera. Liksom. Ja. Ja, men det är ändå lite av en implementationsdetalj. Ja, men det... Ja, jag måste hitta en klatschigare one-liner för att det handlar om människor. Ja, för det är alldeles för klyschigt. Men det som är problemet är att saker blir klyschor av en anledning också. Det är störigt. Ja, det kanske ett bra ställe att avrunda. Det finns ju rätt mycket kvar i dokumentet. Men när ska du starta ditt mentorskapsprogram då? Ja, vad ska det handla om? Ja, det är en bra fråga. Det är en klar risk att det flummar in på sådana mjuka värden också. Där finns så många intressanta diskussioner. Det blir inte Swift-verkstan med Björman eller... Nej, det finns så bra... Poddoktorn. Det finns sådana bra resurser redan att surfa in på. Så att, nej, men det vore ju väldigt... Det är ju väldigt spännande saker att prata om. Jag menar, som du säger också, att man får ju... Ett forum för att ha sådana diskussioner med folk man inte ens hade träffat annars är ju... Det blir ett sådant där bubbelbrytande på något sätt. Ja, definitivt. Sen, på många sätt. Jag tror att en anledning till att det, för mig blir det alltid breda koncept och breda samtal är väl att jag är brett intresserad också. Ja. Liksom. Det är, om de säger, men jag funderar på att starta en egen business. Och den har... Inget med programmering att göra. Okej, okay. Ja, berätta mer. Ja, men exakt. Hur ska du få till det? Det kan jag känna igen med väldigt mycket. Ja. Det här har jag ingen aning om. Det är ju jättespännande. Ja. Det här grejen med koden har jag ju gjort ett par gånger. Så. Nej, men jag skulle definitivt, liksom, om man är i det läget i sin profession, att man känner att jag har nog en del erfarenhet att dela med mig av, så tycker jag att det är sjukt värt att göra det på ett eller annat sätt. Om det är liksom betalt mentorskap, om det är att hålla kurser och utbildningar, om det är att köra liksom kodstuga med kids. Det är så här, det finns så många vettiga sätt att göra det på. Och det ena utesluter inte det andra. Du kan ta betalt av vuxna, professionella personer som vill ha någon att prata med. Det är också så här, det kan vara en isolerad profession. Det är en sån där grej som jag märker, alltså, hur många av ens kollegor pratar man med sina osäkerheter kring livet som programmerare med? Ja, just det. Det är så här, inte allihopa, det kan man inte säga. Nej, men ibland är en arbetsplats lite kylig och grabbig eller bara tråkig. Eller så här, ja, man kanske inte egentligen riktigt gäller med sitt team och känner att det här är folk jag vill prata om de här lite svårare sakerna med. Ja, men, vem kan du prata med? Och om det finns då en främling på nätet som du gillade någon bloggpost från som du kan betala, så prova det. Ja, men exakt. Kan vara nice. Precis, passa på när sidan inte är avpublicerad. Ja, den går fortfarande att hitta. Jag tror bara inte den är länkad lätt och smidigt längre. Jag kan börja sälja köplatser. Det är en andrahandsmarknad. Ja, jag tror att vill man ha mina tankar och reflektioner kring saker så är det nyhetsbrevet man ska signa upp på. Det ska man definitivt. Jag
får det i lådan. Jag började skriva in tankar utifrån det senaste längst ner i dokumentet här också. Det får bli... Så långt har jag inte scrollat. Nej, dokumentet är bara bra. Växt sen vi senast redigerade. Ja, det är bara bra, det får vi ta en annan gång. Ja. Men som sagt, det är ett bra nyhetsbrev. Det väcker tankar. Mm. Ja, kul att du gillar det. Ja, men tack så mycket för att du ville vara med igen. Alltid kul. Det kan det säkert. Har du några ord till? Tusen tack för att du lyssnade på Kodsnack. Vill du stödja oss? Tipsa en bekant om podden eller lämna en recension i till exempel iTunes. Du kan också köpa prylar med Kodsnacktryck eller stödja oss med en kaffe på coffee.com. Alla länkar och alla avsnitt finns på kodsnack.se, och vill du vara med i vår extremt trevliga Slack, mejla info@kodsnack.se så skickar vi en inbjudan.